Tillsammans med sig och välkomna tillbaka till Single Player med lite schema. Och vi slutade tydligen i en grotta här. Lite Spiderweb. Inte för att jag kommer ihåg det här så superbra, men för det var ett tag sedan jag spelade. Åh gud. Så hit kan vi åka. Oops. Mycket lava. Mycket lava. Just det. Aj. Nej, men nu vill en katt ut här. Yippee-ki-yay. Så tar vi en sån här fin flash. Så, nu är man tillbaks. Sen släppt ut en episk katt. Åh gud vad det laggar. Vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Ingen ljud. Nu är det bara massa dropp. Man tittar ner. Ja, det var det. Nu är det när man tittar upp. Så då kan vi sätta på ljud igen. För utan ljud är det inte kul. Lite grann lite musik på i bakgrunden. Åh nej. Vänta lite. Minns jag fel nu? Eller var det inte så att jag hittade spanen nästan direkt när jag kom ner? Jag är ganska säker på det. Så ut. Nej, men Iron Bums, det är bra för magen. Jag har hört. Jag är så van vid stenpickax. Det var typ känns i 100. Men kanske inte riktigt, men det känns i 4 i alla fall. Jag vet, nej, det är ingen stor skillnad, nej. Ska du tro dig? Ingen skillnad på 100 och 4. Så om det blir 104, men. Lol. Hallå, gröttor. Har jag på pistol nu? Nej. Easy. Ormsk. Ja, man har massa stäppkexter. Ni, här. Vad är det där? Jag blir galen. Jag blir absolut galen. Gravel. Någonting. Gravel.
Vi får fortsätta att mina. Det blir lite svårt att underhålla. Man gräver rakt fram en stenpickaxe. Men vi hade varit diamanten så vi kan göra en diamantpickaxe så går det fortare. Jag kan berätta lite om vad det är för teacherback jag har. Det är Minecraft Jockes teacherback. Han sa att det var lite där work in progress, men det är inte riktigt helt klart än. Men jag tycker det är nice ändå. Till exempel här, det ser väldigt mycket ut som Link, men jag är ganska säker på att det inte är Link. När jag tänker efter. Den här läder. Ja, får testa att göra läder armor sen. Ska vi se hur den ser ut. Och Iron vet jag är Stormtrooper från Star Wars. Och jag tänker nu. Just det, diamant, det är Mega Man. Yay. Mega Man for the win. Du går inte hugga redstone med en pickaxe. Det är så bäst. Snart hugger jag med Iron Man. Okej, så fort kanske det gick. Nej, men ska vi försöka ta oss upp härifrån kanske? Ja, jag tror det blir bäst. Man har inte hittat någon diamant, men det är inte varje gång man hittar diamant. Kan man ha lite till. Vi är på Ice Plains fortfarande. Så vi åker upp mitt i ett hav typ. Det har hänt många gånger. Nej, det här blir tråkigt. Det här kan jag klippa. Så jag är tillbaka när jag har kommit upp. Gud. Den monster spannar i. Åh gud. Bort. Nu tar vi kistan. Utan bröd. Ja! Potatis. Det behöver inte... Oh, shit! Nej. Varför? Jaha, då vi ska få alla grejer igen då. Bara börja från början. Korka på lite sten. Jag är ledsen i mus. Jag börjar spela typ ledsen och kika på bakgrunden och bara no. Okej, det där var ett äventyr. Gud vad roligt det var. Ja. Ringen av. Just det. Vänta. Jag ska på äventyr efter det. Men förresten, jag kanske ska göra lite stentools först. Så. Nej. Jävla knappar. Så. Och så. Ja, det är riktigt.
bokstavsspade. Jag ska på äventyr efter mina grejer. Inte längre. Jag var på ungefär 16. Kommer ihåg. Men jag var inte på en Frozen Ocean. Så det kanske var här. Får jag kolla. Och nu kommer jag inte göra en XP-farm eller? Men så vet jag att jag kanske hittade... Nej, jag vet inte. Just det, det var uppe en annan. It's a mine shaft, oh my god. Här är det! Yeah! I found it. Blue. Nej. Va? Sådär. Glöd. Sådär. Här fanns det mycket mer grejer. Vart är min... Där är min hjälm. Får ju prioritera lite vad jag vill ha. Det vill jag ha såklart. En potatis. Den är viktig. Potato. Nej men, vad är den? Potatis? Hallå? Är du död? Potatis är död. Kanske blev uppsprängd. Ingen potatis. Kistan kan vi ta med oss. Ja, det är ett vete. Det är det som behövs. Det här stensvärdet behöver väl inte lämnas kvar. Ja, så. Yippee-ki-yay, yippee-ki-yay, yippee-ki-yay. Men jag tror det blir dags att avsluta när jag kommer till huset faktiskt. Jag avslutar med att få tag i mina grejer igen. Tjodidodilej. Men fort, just det, jag har inte så mycket kol. Vad fan ska jag grilla med då? Ja. Så. Jag kanske någon kol kvar. Nej. Jag har någon kol kvar här. Nej. Och för... Nej, nu får jag göra så här. Så. Ska vi göra skål. Men... Ja, Frodo, Redstone och Diamond. Ja. Yeah. Tjenare. Frodo, Redstone och Diamond. Frodo, du ska vara ledaren. Nu behöver vi färger i halsband. Det är ingen färg. Ja. Men, rött. Gud, jag får gå ut och leta efter en färg. Där är det en bläckfisk. Det är en bläckfisk. Men det var väldigt djupt ner. Där är det en bläckfisk. Många bläckfiskar. Det är riktigt stort utrymme att komma upp på. Nej men, vad fan? Jag ser inte ett piss. Okej, där är du. Nu ser jag inte ett piss längre. Åh gud. Det är fort. Inte drunkna nu. Nej, fy. Ja, nu är jag jättenära. Självklart har jag fullt inventory. Slå ut något.
Du. Så. Okej, nu ska jag bara... äta någonting, för jag är hungrig. 1, 2, 3. Den här. Ja, nej. Ja, nu ska jag ha det. Ja. Och leder ronden Frodo ska ha sån här. Jag hör gallen och lapis lazuli. Nu är det svart. Ja. Nej, det var inte rasist. Ja, men det verkar all charcoal klar. Men jag tror vi ska avsluta med att gå och lägga oss faktiskt. Så vi syns nästa gång.